Tack för den möjligheten och möjligheten att få lite kort reflektera över det som vi har fått lyssna till här idag. Det är ju tre perspektiv tycker jag som tydligt har genomsyrat den här dagen, och översätter man dem till tre frågor så kan man sammanfatta den här dagen med: hur var det, hur är det och hur kommer det att bli i framtiden? Jag tänkte inte försöka svara på de frågorna, utan allt klokt har egentligen redan blivit sagt. Men för mig under den här dagen så har det på olika sätt blivit kristallklart att den nordiska gemensamma arbetsmarknaden verkligen är en av hörnstenarna i hela det nordiska samarbetet. Ett samarbete som vi vet också är ett av världens äldsta. Och jag tycker också riktigt att man kan ta det på stämningen här idag. Inte minst tycker jag också att blandinaviskan adderar ett väldigt starkt värde till det här forumet. Tänk för ett ögonblick tillbaka till början av det nordiska samarbetet. Ett samarbete som vi vet bygger på delade värderingar, men också en gemensam strävan om att få till det där rättvisa, men kanske också hållbara samhället. Och jag tycker att vi har fått väldigt många fina exempel på det och hur den nordiska arbetsmarknaden har utvecklats genom åren. Och inte minst norpade jag det här betydelsen av oss byråkrater i systemet. Det tyckte jag var extra fint att höra. Och det här, vårt gemensamma arv, det har ju skapat både robusta men också sociala skyddsnät som på olika sätt ska stödja oss genom livets olika skeden, och inte minst då arbetslivets olika skeden. Och vi har ju tillsammans på olika sätt kommit över olika utmaningar. Det har varit ekonomiska kriser, men det har också varit olika typer av teknologiska omvandlingar. Och idag så står vi ju, som vi har fått höra här under dagen, inför nya men också komplexa utmaningar. Jag tänker inte minst på den demografiska utvecklingen där vi lever allt längre. Vi föder färre barn och det sätter en ökad press på våra sociala skyddssystem. Det påverkar också robustheten i våra finansiella hållbarhetssystem, och det i sin tur ställer kraftigt ökade krav på ökad sysselsättning. Fler personer måste helt enkelt arbeta. Men det räcker ju inte bara med det. Jag tror också att vi måste våga utmana de traditionella gränserna för vad ett ekonomiskt aktivt liv egentligen är för någonting. Vi har ju också här idag fått höra att vi har kommit ganska så långt i Norden när det kommer till att analysera vilken typ av arbetskraft som kommer att behövas i framtiden. Men vi vet ju också att det är väldigt svårt att veta exakt vilken kompetens som kommer att efterfrågas. Och inte minst var någonstans rent geografiskt den kompetensen kommer att behövas. Och då pratar vi både i Norden men också i det egna landet. Och hur kan vi då få till den där ökade geografiska rörligheten på arbetsmarknaden utan att vi hamnar i en situation där vi också konkurrerar om arbetskraften, utan istället anstränger oss för att hitta olika typer av gemensamma lösningar? Det tar jag med mig från den här dagen. Och utifrån vad vi har fått höra här idag, men också vad vi har fått lära oss, så blir det tydligt för mig. Tydligt att behovet av att öka just rörligheten på arbetsmarknaden, men också samarbetet över gränser, att det är det bästa sättet för oss att gemensamt ta oss an olika utmaningar. Och att nära 50 000 personer dagligen pendlar över en nordisk gräns, det är för mig ett kraftfullt uttryck för detta. Även om jag också vet att vi alla är överens att det finns en stor outnyttjad potential i det här. Och när vi blickar då framåt för den avslutande frågan, ja, då vet vi naturligtvis att vi måste vara beredda på såväl förändringar som olika typer av innovationer. Jag tror att vi måste fortsätta att anstränga oss för att främja just det där livslånga lärandet som vi har pratat om här idag. Vi måste också fortsätta att anstränga oss för att riva ner de strukturella hinder som vi idag vet begränsar oss på olika sätt. Och vi vet också att de här gränshindren, de spänner ofta över olika politikområden och samhällsområden. Och det är ju också ett av de främsta prioriteringarna för det svenska ordförandeskapet.
Och vi har ju också fått höra här under dagen både Gränshinderrådet och gränstjänsten att de spelar en avgörande roll när det kommer till att omvandla de här utmaningarna till olika typer av möjligheter. Och inte minst har vi också då fått höra kring detta med olika mentala utmaningar. Och avslutningsvis så kan vi gå tillbaka till frågorna om hur var det förr och hur är det idag? Jag tycker att vi har fått ganska så många svar på de frågorna. Vi har också fått olika typer av reflektioner och erfarenheter som vi har bytt här under den här dagen. Vi har också gemensamt spanat på den där frågan om hur det kommer att bli i framtiden. Och det har vi gjort utifrån olika framtidsperspektiv. Och dagens samtal, vill jag avsluta med att säga, har gett mig en väldigt klar bild av att vi med gemensamma krafter, med ett nordiskt samarbete, har vi alla förutsättningar att omvandla gränshinder till gränsöverskridande möjligheter. Så låt oss fortsätta på den resan tillsammans. Tillsammans för ett Norden som världens mest hållbara region, både regionalt och integrerat till 2030. Så stort tack för den här dagen.